på Ängsö. Hål 5 har inte filmat för att det var så mycket folk. Jag är 2 överpar. Pappa, du är 4 överpar, va? Ja, fast jag ligger under handikappen. Nej, men det är bra. Det gör inte jag. Ja, hål 5 nu då, som sagt. Får vi se hur det går. Par 5. Hål går in på 2. Men det krävs en bra drive. Ja, fast jag slog en bra drive. Mitt på fairway. Har väl kanske 200 kvar. Lite mer. Jag som var lite osäker. Slagit en jättebra drive. Bör vara mitt i bild där någonstans. Par 5a, 360 meter som sagt. Jag kanske har 150-160 kvar. Kanske inte dagens bästa, men den är med. Ja, bra. Över trädet. Ja, jag ligger på green i alla fall. 3-4 meter från flagg. Igelputt. Se om vi kan göra något vettigt av det här. Han ligger bra i alla fall. Uppförsputt också. Det är hole in one, eller kort då. Kort, mitt på. Ja, det var hyfsat. Okej, fart. Se om jag kan sätta min andra birdie putt. Får vi se. Den är rätt långt bort, men ge ett försök. Kom igen.
Men någon fick med det. Ja, paret. Det var på hålkanten med grejer. Ja, två över par till 9 hål. Så sista 9 går. We will see. Ja, Andersson Junior hamnar i trubbel. Ja, se hur han löser det här. Det där är friskt vågat åt det hållet. Men man sitter ändå på ytan. Det är chansar. Ja. Så illa. Det var bra gjort. På färgen tror jag. Ja. Det är bra. Ja, vi spelar 18 hål på Ängsö golfklubb. 35 poäng fick jag. Hur mycket poäng fick du för sen? 33. Ja. Så, jag fick stryk första dagen, men det ska jag ta igen imorgon. Ja, helt okej. Tack så mycket, jag hämtade oss vagnen och käka. Syns imorgon på någon annan bana.